Tjena, tjena, kompare, välkommen till ett helt nytt spel på min kanal. Jajamensan, och det här är ett spel som jag tror att ni kommer att älska. För det här är också ett så här ett konstigt spel, precis som My Summer Car. Det är något så här ryskt farmarspel. Man är rysk bonde. Verkar väldigt intressant. Jag hade turen att få en nyckel till Early Access, så jag kommer kunna spela det lite tidigare innan det släpps. Så tycker ni om ni ser, glöm inte att trycka på gilla knappen, för det här kommer vara någonting utan dess like. Glöm inte att prenumerera, eller om det är ny även någon, så kör vi igång. Yes, och det första vi möts utav är en väldigt, väldigt, väldigt minimalistisk menyskärm med en fin låt i bakgrunden. Skitspännande. Okej, vi kör new game. Life will not last forever, and it will be short one if you let Kashimir be an evil man. Nej, nej, det vill vi inte ha. Vi vill kunna spela för evigt. Vi vill aldrig mer lämna det här spelet. Vi vill bo i Farmer's Life. Tutorials, ja, klart vi vill ha det. Jag har faktiskt slutat envisas med att köra utan tutorials. Det är flera gånger som jag har skippat tutorials, men det har gått helt åt helvete. Där nere i hörnet har ni bland annat Kashmir. Spelet går ut på typ att du ska dricka öl. Du ska vara bonde och du ska fixa och du ska cykla rattfull. Och det är ett väldigt speciellt spel helt enkelt. Så jag hoppas verkligen att ni kommer till komma det här spelet. För jag tror faktiskt att det här kommer att vara ett spel som faller mig i smaken. Och er. För som sagt, ni gillar My Summer Car. Och det är ett sjukt spel. För övrigt är det ett simulatorspel. Och vad vet vi inte om det? Det är Loading Screen Simulator. Och det här får vi se om det här är det vinnande konceptet för Loading Screen Simulator. Så, äntligen. Maj 1945, det vill säga typ i slutet där av andra världskriget. Jesus, why is this sun so bright? My head will explode. Bakfylla. Det är ett typiskt exempel på en bakfylla. Förstår inte riktigt vad han säger. Det är tur att det finns text. Ja, den är i terrible shape. Alltså, det verkar vara ganska mörkt där spelet. It makes me wanna die, but one should not simply lie down and quit his life. Nej, ska man aldrig göra. And what would Fluffy do without me? I can't leave. Nej, precis. Det är ju typ Doris ifrån Dudesons. Whatever looks nice, good. I should get to work. Nej, men precis. Man ska aldrig ge upp. Det finns alltid en lösning på det mesta. Även fast det kan vara ett helvete, så finns det oftast lösning. Or maybe not yet. Not today. Where did I put those barrels? Oh, here they are. Ja, ah, där har vi! Kashmir! Anything we do. Okej. Då ska vi se. Och det här spelet som sagt Early Access. Spelet är inte klart. Det kommer komma mycket mer till när spelet kommer. Men jag hade turen att få en beta-nyckel. Select days. Select the days of Kashmir where I await you. Survive them and expect much more in the final release of the game. Our project. Okay. How did you get here? Where am I? Look around. Ja, men du, det vet ju hur man gör. Det är likadant på alla spelare. Och så dubbel VHS. Nice. Go faster for sure. Not too fast. My head slowly quiet down. Man fick inte springa för snabbt. Vart han är i huvudet. Okej. Okay. Kan man hålla in för att zooma in. Tjo grisen. Wish. Tatuering på grisen. Press Z to use landlord's wish. Do you want me to show you where did all the sticks in the feed come from? Okej. Okay. Okej. Okay. Följ efter grisen. Och som sagt, det här är ju tutorial och sådär, så det kanske är lite... There are seal sticks left to pick up. Okej, okay, ska jag plocka upp alla pinnar alltså? Ska jag rensa det här fältet? Annars kommer våran gris vara förbannad boss. Våran gris kommer typ... Ja, det verkar som att den här grisen, det är någon så här diktator här på gården. Han bestämmer allt. Det är liksom han som avgör hur världen ser ut. Done, the field is clear. The horse won't hurt itself. Fluffy, find me something to eat. Anything will do. Jävla bra gris alltså. Vad har vi här då? Äpplen. Ja, men det kan man käka. Consume. Okej, vi har en liten mätare där nere i hörnet. Så har vi en spritmätare också. You can interact with animals too. It works the same way as interacting with items. Okej. Okay. Lead the horse to the plow. Det där är ingen horse. Vart har vi vår häst då? Är den här inne? Hallå, Birit! Hej. Animal state, not hungry yet. Okej, okay, men kom här då. Kom igen då, ska vi jobba du och jag och hästis? Come on, old hag. Time to pull the plow. Kom. Jävla lydig häst alltså. Vart har vi plogen då? Connect the horse to the plow. It's in the barn. Så jag gillar att grisen värsta följer mig vad jag ska göra. Vi öppnar upp här då. Kan vi öppna upp mera? Ja, det kunde vi. Kom här, hästis. Är det här plogen? Du, det var inte kaxig. Nice. Okej, okay, plow town. Be glad the field is small. Yes. Kom, hästis. Oj, fel håll. Fan, grisen, han bara däckar.
Så den där grisen, han bara, det är liksom så här, han är mer än en gris. Dyngfast den här, man kan ju inte backa med en häst heller. Det är ju rätt logiskt. Jag vet inte riktigt hur jag tänkte här. Kan man typ anstacka eller någonting? Oj, horse won't squeeze in there. Nej, connect the horse. Nu fattning. Nej, kom en häst. Varför ska jag sparka på hästen? Varför finns det ett sånt alternativ? Konstigt. Med gris, flytta på det, du är i vägen. Nu, can't reach the handles. Alltså var jag tvungen att typ bugga ur bara för att jag var dum. Okej, vi kan putta den lite nu då. Det fanns i alla fall bugglösningar och det var jävligt skönt att jag slapp starta om spelet där. Så det har de gjort bra. Finns det? Start plowing, leave. Okej. No problem place for plowing. Okej. Jävla tur att inte spelet buggade ur där bara för att man fastnade. Så det är bra. Jag har hört med typ My Summer Car. Man får starta om spelet 40 gånger. Bara för att man gör någonting fel. Okej, nu plogar vi här. Det går inte så jävla rakt. Jag ska kolla på hästen. Okej, det här var fan inte lätt. Hallå. Jag ska kolla på hästen och inte på den här grejen som är precis framför mig. För det är hästen som går och jag ska för. Alltså det här var ren vetenskap alltså. Det var en rundballhäst. Eller att jag pratade med hästen som att han skulle höra mig. Ja, men det här blir nog ett jävligt intressant spel när det väl kommer igång. Så, är du där? Bra. Hoppar vi ner den här och så plowar vi lite snyggt så här. Går lite tungt för hästis. Han hoppar runt lite. Men det här går bra. Jag kan ju inte säga att det går rakt. Det är mitt eller hästens fel. I don't know. Det här kommer bli bra. Gå runt ballen hästen. Ja, ja. Och se hur det här blir. Boppa ner den här nu. Smackiboom. Det finns säkert något smidigare sätt att göra det här. För alltså, den här skiten åker ju runt överallt. Alltså, den kan inte hålla sig på ett ställe. Slå och så slår vi en rund ball till hästen. Jag ser för sig, det är väl ganska verklighetstroligt. För jag tror inte ens den här mackapär var så superduper. Men varför åkte den inte ner när jag ville? Jag tror inte ens den här mackapär är så superduper pålitlig. Tror jag inte. Liksom old style, vet du. Nu ska vi se. 72% alltså. Börjar få in snitser för det här. Peppar, peppar. Rund pall, horsey. Rund pall. Börjar få in snitset på att göra heva. Och vi ska inte jinxa som jag alltid gör. Start plowing. Det blir snyggt det här alltså. Uff. Undrar vad det är man ska plantera på det här fältet då. Det är en bra fråga. Jag trodde den här bonden bara ägnade sig åt hembränning och sånt. Men han verkar faktiskt på något sätt bry sig om sin gård på något konstigt vänster. Men det blir säkert skitbra. Och så ploppar vi ner den här plowen. Bam. Och så kör vi. Lägger typ bara räcka med den här ändan. Så. Okej. Okay. Sometimes there are lots of possibility. Press F. Stopp plowing här. End plowing. Finish. Enter your home and find the bed. Okej. Okay. Det var mycket han hade. Han kunde ägna sig åt på en dag. Däcka redan liksom. Du, det var mörkt här inne. Väldigt mörkt i mitt hus. Och ingen lysknapp. Nej, vad dum jag. Där. Säng. Sleep. How long would you like to sleep? Jag vill sova till typ klockan 3 blir bra. Nej, vi sover en timme. Juli 1945. Damn it. Morning already. Enough with the drinking. What the heck? Han har hört ut av fyllestyrt. Han har hört ut av fyllestyrt för vi vaknar mitt ute i ingenstans. Och grisen är med. Jag ser lite suddigt här va? Ser inte så tydligt. Där spånade hela. Sell some more tools to John. Hey John. Let's trade. Okej. Okay. Ska jag sälja de här till han? Sälj. Johnny! Varför ska jag sälja mina tools? För att jag ska köpa alkohol. Okej, okay, så spelet handlar om att man är riktig loser. För man säljer sina verktyg för att köpa sprit. Har du något sprit i mig? Vackra dam. Let us trade. Har du sprit? Ja, det är klart du har sprit. Vi köper båda två. Så, nice. Nu har vi två flaskor sprit. Vart fan är hemma då? Grisen! Där är grisen. Det är bra. Man har grisen som så här spirit animal. Det är grisen som visar den världen. Grisen som visar vart man ska. Grisen som visar dem. Allt sånt där. Jag kanske skulle tagit cykeln i och för sig. Jag tror att man skulle tagit cykeln. Nej, då hade de sagt det. Då hade de, jag lovar, alltså, det här spelet är så bra utvecklat när det kommer till tutorialmässigt. Man lär sig allting. Det är precis här en tutorial ska vara. Så de hade sagt att jag skulle tagit cykeln om jag skulle gjort det. Tjena pansarvagn. Precis, det är slutet av andra världskriget. Precis vad säger. För andra världskriget var ju liksom 40-talet. Så det är jag. Once I sell all stuff, the rest of chickens will have to go. Tragiskt alltså. Han gör av med allt för att köpa sprit. Okej. Okay. Är det här våran gård? Ja, men där är ju. Här känner jag mig. But I won't sell Fluffy. I rather starve to death. Fluffy, det är liksom hans spirit animal. Det är den som liksom får han att vilja leva, va? Okej. Okay. I'm so dry. Good thing the well is full. Okej, okay, vart är vår brunt? Där, okej. Okay.
Vi ska dricka vatten. Jag trodde inte han kunde göra sånt. Jag trodde bara att det var sprit som var i huvudet på han. Drink from the well. Mycket måste jag dricka. Ja, jag har redan druckit tillräckligt. Eat something from your storage. Har jag någon så här... Okej, nu vart det lite otydligt. Nej, just det. Grisen visar. Grisen visar. Vi ska in. Jag litar på grisen nu. Men det verkar inte så. Här. Vi har ingen mat. Okej, så grisen visade inte nu. Har vi någonting här inne då? Jul. Eat something. Han tycker att vi ska gå in, ja. Ah, okej. Okay. Ja, men det var lite otydligt om grisen inte hade buggat, så... Still good. Ta en skinkmacka. Tre skinkmackor tydligare. Hur äter man den här nu då? Consume. Consume, consume. Så. Okej, okay, nu är grisen nöjd. Lie down and rest. Okej. Okay. Okej, okay. Pig. September, säger John det. Fan, tiden, det går framåt. Det har gått ett halvår nu. Damn it. I would really like to have a drink. Oj. What the hell? What do you want, Fluffy? My cow will burn alive. Why set the animals free? Nej, mina djur! Mina djur! Vad vill du, grisen? Jag ska in här. Mina djur! Vart är mina djur? Oj, fan. Jo, här. Kom! Nej, det var ingen kossa. Det såg ut som en kossa med några tunna. Jag har inga djur här inne. Snackar de om? Slakta bänken då? Nej. Jag har inga djur här inne. Vad snackar de om? Går det hästen? Hästen! Kom, hästen! Hästen, kom! Och kossan! Kom, hästen! Och kycklingarna fucking brinner. Put out the fire. Men hur ska jag göra det då? Åh, just det, grisen. My lord. Jag ska inte dricka. Put out the fire. Jag ska inte dricka här ur. Kan jag få med? Men jag ska inte dricka. Där, equip. Fear bucket. Oh no, min lagord brinner ner. God darn it. Okej, okay, what? Det här rummet bara släcktes av ren magi. Men jag gör samma sak igen. Jävlar bara, Oscar. Men samma sak igen. Kommer jag släcka lagården också av ren magi? Hallå, det brinner. Take some water. You got no match against. Men stallet slocknade ju helt själv. Det var ju lite weird. Jag tror inte jag behöver springa in. Släck dig! I need a bucket of water. Ja, men jag jobbar på det. Fan alltså. Stackars lagård. Det kommer säkert handla om att jag måste bygga upp en ny lagård. Fixa den och göra gården bra eller någonting. Så det var med fatan vad det brinner då. Jag är tur, jag räddade i alla fall. Kossan och hästen. Och kycklingarna tror jag inte gick så bra rädda tyvärr. Ska jag upp nu eller? Hur ska jag kunna släcka på taket? Jag är ingen jävla ninja. Hur ska jag lyckas med det där? Jag är ingen ninja som sagt. Put out the fire. Ja, det smäller. Omöjligt. Omöjligt. Hur ska jag komma åt det där? Man ska inte öppna så mycket dörrar när det brinner. För då kan släppa man bara till med syre. Men det här ser ju helt nedbrunnet ut. Så. Jag vill inte veta vad han använt den där snaran till. Just saying. Jag kan ju inte släcka där uppe. Jag kan inte ens ta mig upp dit. Om jag kastar utifrån då. Men det gick. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej. Okay. Det här spelet är lite mörkt ändå. Nu. Hur släck? Danfanny. Thank you God for the downpour. Ah, jo. Tackar att hela stället brinner. September 1945. I got a hammer. Now I need a few planks. Yes, ja, men då har vi här. Ah, okej, okay, det är första gången. Stället har halvt brunnit ner. Okej, okay, varför försvinner inte den där? Så, hur har vi med hunger och allting? Det är bra. Confirm. Okej, okay, vi blev lite tunga. Så släpper vi tillbaka så mycket kanske. Här, ännu mer. Ja, det var ju bra att man inte kunde bära 1 miljon plankor. Det var väl lite halvrealistiskt i alla fall. Så. Repair damaged. Okej, okay, build an outhouse. Jävlar, man ska hålla på att bygga som fan. Ja, nu reparar vi den här. Ner i brunna lagården. Han var jädrigt flitig i alla fall. Det kan jag ju lugnt säga. The cow and the horse ran away. Wolves or bears probably took care of them. Stackars hästen. Stackars hästen. Min stackars hästbonde. Man kan tydligen göra så. Ja, okay, nu är vi lite överviktiga. Men det gör väl inget. Det verkar gå ändå. Den här är hel. Den är hel. Den här är inte hel, kan jag garantera. Så. Nej, det var inte. Ska på dubbla lager. Den är klar. Den är klar. Den klar. Den klar. Hur ser det ut här inne då? Det var ju tegel, så det lär inte spela. Ser ut på baksidan. Okej, okay, man kan inte hoppa tydligen. Det verkar ju inte vara en... Ja, men det är taket. Hur ska jag komma åt det? Det ser ju faktiskt redan nästan reparat ut. Men hur ska jag ta mig på taket då? Ingen superman. Kan inte flyga upp? Där hade min stege. Okej. Okay. Förklara sig själv. Climb. Nej. Så går jag bara. Vi går ner igen. Jag ska flytta hela stegen. Take the leather.
setup. Okej, okay, det här känns pålitligt. Inte det minsta, men vi kör på det. Ja, så. Hur ska vi laga här då? Repair. Flyplates. Okej, okay, kan vi bara hoppa ner härifrån? Wow, I'm a ninja. Jajamensan. Kan vi lägga tillbaka plankor då? De verkar vi inte behöva nu. Eller vi tar med dem då. Några plates. Så. Vart tog stegen vägen? Aha, den välte. Konstigt. Take the ladder. Setup ladder. Du slutar välta så mycket. Oj. Så, nu står... Nej, men... Fel knapp. Nu ska vi se. Space. Nu reparar vi. Nice. Sluta snacka om sprit. Du har viktigare saker att göra, förstår du väl? Din loser. Finns mer saker i livet än sprit. Just saying. Livet är inte bara sprit. Okej, okay. Ska vi bygga ett outhouse. Okej, nu välter vi alltihop här. Och hur gör jag det då? Ah, just det, följ grisen. Grisen är the spirit guard. Är det här vi ska bygga outhouse? Okej, okay. Då gör vi det. Ja, jag har grisen, jag ska, jag håller på. Jag håller på grisen. Då kommer vi behöva sjukt med plankor. Det kommer inte räcka. Precis. Så, jag tror att det är, alltså, jag tror inte det spelar någon roll i New Early Access att man är... Jo, det gjorde det. Ställer ner den högen där då. Nu kan vi röra oss. Vart tog min hammare vägen nu då? Men vart tog den vägen? Hallå? Där? Equip. Okej, okay, nice. Ja, det var ju inte ett sådär jättesvårt spel att förstå, utan det var ganska straightforward liksom. Det är ofta spel väldigt, väldigt otydliga annars. Det var inte det här. Om man har problem så får man bara grisen. Fluffy, find me a battle. Yes. Och en flaska här tycker du? Fluffy. Starving. Kashmir has lost most of his possessions of drinking. Where am I? Is this my farm? Nej, det är inte. Jag vet inte fan hur det går där. Jo, det är min. Defeat alcoholism. Yay. Winter preparations. Defeat alcoholism. Okej, okay, så spelet går ut på att man ska sluta supa. Men det där får faktiskt vara allt för avsnittet. Men om ni tyckte om det såg ut av Farmers Life, så glöm absolut inte att trycka på hela knappen. För jag tycker att det här spelet verkar bli riktigt jävla fett. Så får ni även inte glömma att prenumerera heller. Så ses vi i nästa video här på min kanal. Tack och hej, lera på steg. Ooh, yeah.